Sådär. Då har vi kommit till den här uppgiften. Och är följande påståenden falska eller sanna? Och då har vi det här påståendet. För ett normalfördelat material gäller att Q är mindre än medelvärdet minus en standardavvikelse. Där Q1 då är den nedre kvartilen. Så vi skissar det här. Normalfördelat material. Så där, här har vi medelvärdet. Och så sen har vi här då medelvärdet minus en standardavvikelse. Och då är ju frågan Q1 då. Den nedre kvartilen, var hamnar den? Hamnar den där eller hamnar den där? Och det jag vet, det är att vid Q1 så har jag 25% av alla mätvärden till vänster. Alltså alltså 25% av alla mätvärden är mindre än Q1. Sådär. Sen tittar jag på normalfördelningen och tittar på ett normalfördelat material. Och då säger det att om jag har ett medelvärde här och går en standardavvikelse till vänster så har jag 34,1% av alla mätvärden här. Och till vänster om medelvärdet här, sådär, här har jag 50% av alla mätvärden. Så om vi tänker oss att vi har 34,1% här, hur stor andel av alla mätvärden har jag där? Så kan jag tänka då 50 minus 34,1. Så där, så får jag 15,9. Så det här området, 0,9% av alla mätvärden. Så vårat Q1 då, våran nedre kvartil, den måste finnas här någonstans. Q1, för här så ska det ju finnas 25%. Och vid medelvärdet minus en standardavvikelse till vänster där finns det bara 15,9. Alltså måste Q1 vara större än det där. Så svar. Q1 måste vara större än medelvärdet minus en standardavvikelse. Så påståendet stämmer inte. Påståendet är falskt. Sådär. Och så sen så sparar jag den här bilden här då.